Det ser ut som att Jimmy har väldigt bra kontroll på detta. Jimmy kör ett sotat och hasselnöt bakat rådjur. Och sen så har han den här rotsellerin som är fylld med rökt tartar. Ja, det är den här lilla... Jag blir också sugen på att ta en. Vi får inte det, Anders. Vi får inte vara någonting. Vi får inte komma till oss. Ja, jag... Jag kan äta den. Sen jobbar han med lingon. Han har suttit lingonpulver och han har färska lingon här. Och sen har vi granen.